Ja, välkommen till en two-timer. Det var länge sedan, Bernt. Så att äntligen ska vi vara otrogna. Och det finns ju en anledning, för att det här är ett program som kommer efter våra semestrar. Den är inspelad före våra semestrar. Det ska vi vara ärliga och säga här. Så att här sitter vi söndagen, eller dagen innan vi ska se Gene Simmons. Och Bernt har redan varit frustrerad och arg på grund av att han har ju sett setlisten från Finland. Och du sa att han ljög. För att han sa i Dagens Nyheter som kom, en intervju som kom för just nu, det här är för några dagar sedan, så sa han att vi ska få höra låtar vi aldrig har hört förut. Nej, det har vi aldrig. Vi har aldrig hört honom spela Ace of Spades. Jag har sett det på något annat, men aldrig sett live, så att det är ju sant på ett sätt. Men, ja. men jag säger som en optimist skrev på Kiss Nerds. Det var ju ändå en festivalspel. Så det kan ändra sig innan det har kommit till Dalhalla och Göteborg. För att då citera en person som vi kommer nämna flyktigt om en stund i denna otrohetsaffär, nämligen Ulf Lundell, som sa att en inställd spelning är också en spelning. Ja. Är det den du ska dra? Så att om det inte blir... En inställd setlist är också en setlist i sådana fall. Så att Bernt är lite deppig här denna söndag när vi spelar in den här innan våra semestrar har börjat. Jag har precis gått av, så att det blir lite konstigt, för att ni ser en blek Marco här och en blek Bernt innan vi har varit på, fast du har ju varit ledig så du har ju kunnat sola, Bernt. Så du har ju ingenting att ljuga för henne. Nej, men jag är ju 31 grader varmt inomhus. Så att du kör ju Copacabana hemma, så här, brasiliansk party. Och, har du några fina brasilianskor hemma? Ja, de ligger på golvet. Jaha, ABBA. Jaha, oj. De sjunger på spanska, så att... Ja, Agneta är ju fin. Ja. Det kan man ju säga att det är lite brasilianskt över henne. Men vi går inte in på detaljer där. Men då fick vi här känslan att vi hade ju planerat att vi skulle köra en two-timer här, för den skulle komma ut någon gång efter semestrarna där. Och nu har den kommit ut, som ni märker, men så den här är inte spelad i det här ögonblicket efter semestern, den är spelad innan. Men vi ska börja här nu och vara otrogna tack vare Gene Simmons. Om han inte är trogen till sin egen sångskatt, så är vi otrogna mot honom. Och du ville vara otrogen med Pugh Rogefeldt? Ja, det vill jag. Ja. Därför att det som är smart och det som är dumt med att göra så som jag har gjort nu och det som jag har valt, det handlar om att jag backade tillbaka i tiden till 1974 när Kiss precis skulle slå igenom. När Sweet var jättestora, när Sparks var stora, när Slade var stora. Och jag hade ju inte så jättemycket pengar att köpa LP-skivor, så gick mycket på biblioteket vid Sergels torg. Eller det de är bra biblioteken, de är fina. Det är fina grejer det. Ja, och där så upptäckte jag en platta som heter Bolla och rulla, och man hör ju på namnet att det här är en succé. Och jag hade ingen aning om vem Pugh Rogefeldt var vid den här tiden. Och man måste se den här plattan i sin tid. På samma sätt som att man kanske ska se Christine 16 i sin tid. Jag kommer till varför jag nämner det här. Jaså, har Pugh en Christine 16-koppling här nu? Alltså? Absolut. Oj, det var lite vilt på 70-talet. Det var kärlekspistoler och allt möjligt. Ja, absolut. Aj. Ja, nej, Pugh hade ju slagit igenom med en platta som heter Ja, där. Han är ju från Västerås, och då pratar man lite så. Ja, var det därifrån han är? Vi satt och diskuterade Åsa och jag, för jag sa det att Bernt ska prata om Pugh Rogefeldt, och så tänkte inte han från Gotland. Nej, inte med en sån dialekt. Och så kom inte hon fram till vad det var för någonting. Men nu vet vi, Västerås, okej. Och då var det ju som så att han och sin bror och sitt gäng som han hade, de ville ju slå igenom. Och de skickade ju band till alla möjliga och omöjliga. Bland annat så skickade de till Anders Burman som var chef för skivbolaget Metronom. Och där kan ni ju bara rota bland era svenska
artister. Det finns Ja. på den här tiden. Och Anders Burman kände att det här är bra grejer. Men för i helvete, du kan ju inte heta Tobbe heller. Det förstår du väl? Nej, det var väl ett vanligt namn att heta Torbjörn och så vart man kallad Tobbe på 70-talet. Det är de här Ulf, Pelle, Mats, Kenneth. Det är Ronny. Vi känner väl ett Ronny så här 70-talsbarn. Fast han heter Roni i stan. Nej, han säger Ronny. Ja, det där får vi reda ut i ett särskilt avsnitt. Okej. Men i alla fall, så att han slog igenom stort med skivor som jag inte hade hört. Den här plattan som vi ska grotta ner oss i, den kom 1974. Alltså det bästa av alla de här åren. Jag var 12 år gammal. Det som jag lyssnade på, det lyssnar jag fortfarande på. Och på Grågskälls Rogerfeldts plats är från 74. Den är alltså hur gammal i år? Ja, den skulle vara det här berömda 50 som Kiss själva missade. Och Puggs skivbolag missade väl också att han... Ja, och sen checkade Pugg ut för ett tag sedan. Ja, han har ju svårt att göra någonting åt det, men skivbolaget missade. Det är lite... De hade ju en hyllning på tv i alla fall. Det hade de ju. Hans låtskatt och sånt där. Några bra lite... Ska man säga? Han är ju ett 70-talsbarn. Eller den tidens artister. Så de har ju ett speciellt sound och det kanske inte går i hem, men jag tyckte några gjorde väldigt bra tolkningar utav hans sounden då. Det ska nämnas också att 2013, om jag minns rätt, så var han en av de första som fick vara med på Så mycket bättre. Där andra fick tolka hans låtar. Och jag har ju en artist som jag är väldigt förtjust i, Magnus Uggla. Och han har tolkat på Grågefält. Och det är som mindboggling så att det liksom det fattar man inte. Men så har faktiskt skett. Men om vi ska titta igenom den här plattan. Det här nu ska du sälja in den här plattan till oss här då. Det här, Marco, det här är en orgie i droger, barnsex och folk som inte har flyttat hemifrån av olika skäl. Får jag bara stoppa det här? Är det här i ditt huvud eller var det så? Har du fakta på det här och källa att det var så bad? Eller var det i ditt huvud det här alltid? Jag tror att vi måste börja från början. Aha. Jag tror vi ska lyssna. Det jag ville säga förresten innan vi sätter igång. Varför har jag valt den här? Ja, det handlar inte om de här sakerna som jag nämnde nu. Utan det handlar om gitarrerna. Riffen. Riffen på den här plattan. Och jag hoppas vid Gud att vi kan hitta rätt här nu. Bland dem är skitbra för att vara svenskt vid den här tiden. Vi hade inte så mycket hårt. Utan det närmaste vi kommer det är grupper som 30-åriga kriget eller november eller någonting sånt. Men då är vi inne på progg. De är med progg och på väg mot hårdrocken som kommer ta en sväng om där. Men de är det är bra skivor det också. Det är lite, man får ta sig till tid och lyssna så kommer man hitta godbitar. Så jag vet att jag fastnade för den här. Jag förstod mig inte på texterna för jag var helt inne i de gitarrer och de, jag ska inte säga syntar, men de ljudeffekter som man använder sig av på den här. Men det här med att du inte förstår texter när du var liten, det är ett återkommande problem. Berodde det på ditt umgänge du umgicks med? Var det sån här finkultur eller? Det var inte det här dreget på gatan du umgicks med? Eller? Jag tror att vi kan komma till det här. Okay. Jag tänkte, det är 8 låtar på den här plattan och låtarna är väldigt tajta. Och det är som så att man har hittat en väldigt, vad ska man säga, även tajt A-sida och en tajt B-sida. På den tiden var det ju viktigt. Ja. Med A- och B-sidor. Och det skulle alltid vara ett bra skjuts på ettan på sidan 1. Det skulle vara bra skjuts på ettan på sidan 2. Och det har man åstadkommit här. Men om man tar några lyssningar på ursprungsspåret så det är, det här kan vi försöka uttala rätt. Är det Hog Farm eller Hog Farm?
här har vi ju allt möjligt på en gång. Hoog Farm är ett gäng med människor som var vakter på Woodstockfestivalen som var 1969. Och det var ju egentligen motorcykelknuttar. Eller ja, det är de där jävla legisterna. Ja, okej. De som har förstört mycket. Ja, och 1972 i Stockholm så var det på det här viset. Så skulle vi ha en inte klimatfestival utan snarare man hade ett möte om hur man skulle hantera framtidens klimatproblem. För man visste redan 1972 det som vi försöker att blunda för idag, nämligen att vi har ett problem. Det där var lite intressant. Man visste det 72. Och nu är Men vad sa de 72? Att vattnet kommer höjas om 10 år och bla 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 och vi kommer ha 50 grader varmt om 10 år. Nu är det 50 år senare och vi existerar fortfarande. Det där var inte bra, Bernt. Vi får ta en specialare om det. Det finns säkert en samlingsplatta med bra schysst rock ifrån. Ja. Men det som man var rädd för ifrån myndighetshåll, det var att det skulle bli någon slags hippiefestival utav alltsammans. Så då tänkte man det att nu ska vi försöka vara lite smart. Så att myndigheterna anordnade en musikfestival på Gärdet det här året. Och självklart så tog man hit det här Hoog Farm-gänget. Det här kan ju ni andra få gräva i. Vad tog man dem ifrån då? Ja, då tog man från USA såklart. Tog man hit amerikanska dårar hit alltså? Okej, där ser man. Och vi hade droger var ju poppis på den här tiden. Och det handlar den här plattan också om. Längre fram i texten så handlar det om att han hade lagt av. Men det var många av hans kompisar som fortfarande höll på. Den handlar om Gamla Bro som på den här tiden inte bara var meckat för Wolfie's Impossible Record Shop utan det fanns mycket annat här också som kanske inte var lika nice. Hade de dåliga saker på Wolfies? Nej, men utanför på gatan. Utanför på gatan, på Vasagatan? Nej. Gamla Bro? Gamla Bro, ja. Gamla Brogatan, okej. Du får läsa på lite, Anna. Jag förstår att du är yngre. Ja, men vi var ju i Vasagatan och du sa att Wolfies var där. Ja, men jag säger ingenting om något knark. Nej, det sa du inte, för då var det Dynasty eller Dynasty som du säger och allt det här. Okej, ja. Nej, men så den här plattan som jag tycker är ett fantastiskt startspår. Det är jävligt bra drag på de gitarrerna som finns där. Riffen är skitbra för att vara svensk och för att vara 1974. Och vet du vad det roliga är? Du sa så här att du ska prata om den här skivan och då sa jag så här, den har inte jag hört. Men direkt när jag hör första låten, men den har jag hört. Det är klart jag har hört den här. Och jag ser ju här nu på listan här att jag har ju hört de flesta låtar här men jag har aldrig hört på skivan i sin helhet. Nej, men det är ju bra att vi får göra det. Ja. Så tänk nu så här sitter jag 12 år gammal på Kulturhuset med jättebra hörlurar och lyssnar på de här gitarriffen och tänker inte ett skit på det. För jag fattar inte, eller jag tar inte in vad låtarna handlar om. Och det kan ju låta naivt, men jag kan vara naiv. Nej, men är du dit, det är väl samma med Kiss första skivor där i början. Nothing to lose, säger jag bara. Ja, du säger det, så att det är så mycket. Och jag läste någon intervju här med Deuce och Carl Linnaeus hänvisade till någon dålig gata och Gene Simmons, nej, det var inte det som var tanken och allt det här. Så att det finns ju mycket så, och vi hade ingen aning om det där. Det lät bara häftigt. Och för att då gå vidare till spår 2. Jaha, vad är det med den då? Ja, den handlar om brudar. Och så handlar den om att spana på brudar. Eller kanske till och med det som så att man följer efter dem. Och det är ju inte okej att göra, följa efter brudar och känna pulsen slå och man hormonerna. Det är väl helt okej så länge du inte gör någonting. Du kan ju gå på avstånd och ha så här. Jo. Ja. Så den här som vi får höra nu. Okay. Det här är Silverlåna.
Eller silverlåna. Silverlåna. Det där lät ju konst. Drar emot disken där hon går som en stolt gasell. Tankarna säger låt bli, gå hem, men något annat säger fortsätt. Silverlåna, säg hur lite, säg hur mycket ser du mig? Vackra låna, superlåna, jag har gått på världens grej. Sen lite senare i texten här så släpper hon till. Och så säger hon det att jag är väldigt ensam ikväll. Är du också ensam? Ja. Och sen så kommer den här texten som jag tycker är så jävla rörig. Och här står jag framför Låna som om Erik hette Kurt eller någonting i den stilen. Och då det var konstigt. Vad var det där? Lyssnade du på det här 74 i biblioteket? Ja, och jag tänkte, hur gammal var du då? 12 år, okej. Ja. Så det här var liksom inte kanske riktigt en skiva för mig. Men det sket ju jag i. För du har ju du var ju tonåring, du var ju på väg till det där. Hormonerna bubbla. Ja, men det är bra riff. Det är de jag är ute efter. Det är bra gitarrgrejer. Den här plattan är fylld av mycket gotisk gitarr. Och... Men är det här okej? Är det okej att gå och hänga i en butik och kolla på en brud som man är jättetänd på? Då ska jag fråga, hänger du upp det här nu bara för att det är på svenska? Och det talar till det på ett helt annat sätt. Tänk om man hade sjungit det på engelska. Då hade inte du reagerat ett skit på det. Det är fullt möjligt. Ja, för att det är ju inte ditt naturliga språk. Ditt naturliga språk är ju svenska. Det är det du har gått i skola, det är det du har lärt dig. Du kan alla specialuttryck och sånt här. Och du har känslor till orden och allt det här. Engelskan, den är ju där, men det är ju inte riktigt på samma sätt alltid. Om man säger så. Kanske inte. Men det här är så tydligt. Alltså, den här plattan kom ju under en period då alla skulle sjunga på svenska. Du hittar inte speciellt. Men var inte han rätt så tidig ute med det här och sjunga rock på svenska? För det var ju inte poppis. Nej, men det blev mer och mer poppis. Och jag kan ju bara säga... Det var ju många artister, kommer jag ihåg när jag var liten, som sjöng på engelska och de lät för jävliga. Därför att de inte... De var inte bra på engelska. Nej, det var inte bra på den tiden. Så det usch. Och då vet jag ju till exempel med Abbas Ring Ring, som de då skulle ha en engelsk text till. Och då hörde Stickan Andersson av sig till Nils Sedaka och sa det, du, kan inte du korrläsa det här? Vi är inte riktigt säkra på att det här är bra. Och Nils Sedaka sa, för fan, jag kan. Och så var, oj. Vad är det här för något? Ja. Och då fick han med sin lilla byline. Så att om ni kollar på Ring Ring så finns Nils Sedaka med. Och ja, men det måste han ju vara om han har hjälpt till där och fixat. Absolut. Ja. Men jag tycker inte det är så farligt. Han säger ju att hon är het och han spanar in henne och alltihopa och silverrobot. Ja. Jag vet inte om han tänder på silverrobotar, men det finns ju den där klassiska, det kom så här på 80-talet så här metallskivor där man hade mixat låtarna. Och de hade silverrobotar. Sen hade väl bandet Autograph, inte på den första, men på deras andra skiva så hade de någon silverliknande robotkvinna, så att de kanske hade lyssnat på Pugg. Så kan det ju faktiskt vara. Ja. Och bli så här, shit, det där är någonting för oss också. Ska vi ta nästa? Ska vi ta Flumlåten? Jaha, är det Flumlåten som kommer nu? Nu kommer det Flumlåten. Varför är det Flum då? Är det någon droger inblandat i den? Den heter ju Bolla och rulla.
Ja, och det handlar ju om, men det gäller inte mina. För mina låtar, de ska bolla och rulla fram. Aha, de ska bolla och rulla fram. Okej. Är det någon snusk in då? Vi får se. Aha, Ska vi vi lyssna? får se. Vi får se. Somliga gillar låtar som låter som inkokt fisk. Men det gäller inte mina, för de ska bolla och rulla fram. De ska bolla och rulla fram. Och somliga går på brudar som har glömt att vara sensuella. Men det gäller inte mina, för de ska bolla och rulla fram. De ska bolla och rulla fram. Många de gillar stylen där man sätter sitt liv på spel. Men det gäller inte mitt, för det ska bolla och rulla fram. Det ska bolla och rulla fram. Vad menar han med det här bolla och rulla fram hela tiden? Det har jag försökt att ta reda på. Är det någon vaggande stil eller bolla och rulla fram? Bolla? Är det någon lattjord vi ska ut och bolla, man leker och, Ja, i Danmark och livet bara rullar på sen eller? det är ju flum i alla fall. Det kan inte säga något. Och så Men de ska ju inte vara som torkad fisk. som inkokt. Alltså, Inkokt fisk? ja. Vissa skriver låtar som låter som inkokt fisk. Sug bara på den. Ja. Det var ju tur att han inte sa att kvinnorna var som inkokt fisk i alla fall. Torra och fnös. Herregud. Ja, okej. Ja, men så det här är lite sån där mellanlåt som dunkar in. Det är väl han som skriver texterna och skriver han musiken också? Rubbet. Ja, för att han har väl alltid varit väldigt mycket för texter och sånt där och lekt med ord hit och dit. Jo, det har jag förstått. Ja. Och det har ju gällt rakt igenom. Det som vi nu ska ge oss på, vi pratade inledningsvis om att det ska en bra start på ett album. Därför på den här tiden då det var vinyl. Så ska det vara ett bra slut. Och slutet ska på något sätt kanske hänga ihop med B-sidans första låt. Så att vi kan väl lyssna lite grann i början. Aha. Och sen så måste vi, efter vi har liksom känt in på låten, så ska vi gå ganska långt fram. För då så får du istället mopedljud, du får gnisslande ljud inifrån stan. Det är lite ekon och lite fasförskjutning. Och sen så drar låten igång igen. Okej, och det är den här pansar och blod då? Pansar och guld, ja, precis. Nej, blod står det. Är det så? Kom min flicka, låt oss vakna. Låt oss sakna natten som har gått. Se vilken morgon, vatten och guld. Tidiga morgon, vatten och guld. Medan morgonen flyr, titta på dagen, socker och salt. Smaka på dagen, socker och salt. Är det här en snuskelåt eller vad är det för något? Det börjar ju med att de har ju legat med varandra. Och så, Jaha, det missade jag totalt här att de hade gjort det. Ja, men det hör man. Ja, du har ju lyssnat på den här sedan 74 så att du har levt in dig i skivan. Okej. Ja. Då... Fast om man får lyssna på en andra låt så går den fortfarande hemma hos mamma så att det kan för vara okej. Ja, det är okej. Men det som är intressant är ju fortfarande att den är på svenska. Det är bra texter. Och han sjunger liksom om så här var det för mig. Och det
det är under en period när man snackar väldigt mycket om barnböcker, att de skulle vara Ja. på riktigt. Ja, hur gammal är Pugg här egentligen när han gör den här skiten? Det är jag lite osäker på faktiskt. Pugg Rogefeldt, han är född 47. Då ska vi se här. 27 när plattan kom, de andra ord. Har du räknat så fort? Ja, han kan väl vara 25 när de börjar spela in den. Nej, 27 år, så att han är på väg till 30, så han är ju rätt så gammal redan ändå. Ingen ungdom riktigt. Nej. Men för att inte säga för mycket, jag tror att vi lämnar den här med konstiga ljud och så får ni fundera på hur hänger det här ihop? För att det här blir ju som en ganska lång story. För det börjar med att man legat med varandra och vaknar en jättefin morgon. Och det är pansar och guld. Vad är pansar? Nej, det är inte guld. Det är pansar och blod. Var vi överens om det nu? Ja, det är det som står här. Pansar och blod. Ja, det får det Vad vara. fan får du det här? Är det någon annan version du har lyssnat på? Ja, men han sjunger guld precis i början. Jaha, okej. Ja, det är kanske det som fastnar. Okej, ja. Men det här är alltså då slutet på A-sidan. Och nästan alla andra, de hade ju låtit den här metalliska delen avsluta låten. Men inte Pugh Rogefeldt, för han kommer tillbaks och gör en liten sista grej. Så att du knyter ihop början med slutet. Ja. Vad vet jag? Men det är ju bra i sådana fall. Ja. Och sen så var vi tvungna att gå upp. För nu låter det kassers. Man får vända på skivan. Eller vända på bandet. Ja. I alla fall, så nu får du gå fram. Vända på skivan. Lägga på. Sakta sänka nålen ner. Och du har några sekunder med kaster. Och så börjar låten. Marco, cue to you. Dagen som igår gav ett minne kvar och en tingeling souvenir. Dingalingalena som är 15 år sa det stopp, vet du vad det blir? Om jag gör precis som du vill att jag ska, det blir skönaste grejen idag. Dingalingalingalingalena, du gör det som en flicka ska. Dingalingalingalingalena, vem lärde dig att leka bra? Dagen som idag är en regnig dag, ja en dag som är bra att ha. Här sitter jag och flummar in i tankarna, är det synd eller lika bra? Att flickan försvann som var min igår, utan minsta betydande spår. Dingalingalingalingalena, du rusar lika fort som jag. Dingalingalingalingalena, och tänker du på mig idag? Ja, Marco. Ja, vad ska jag säga? Det där är ju... Ja, det var inte okej då heller, och det var inte okej nu. Fast jag vet inte, pratade man så mycket om det på 70-talet egentligen? För jag vet ju att alla i vår ålder, när jag kom nära 50, så nu är man byxmyndig, och sånt här. Det var accepterat. Jag vet inte, pratar man om byxmyndig idag i 2024 samhälle överhuvudtaget? Jag har inte hört någonting, utan det kommer mer naturligt. Då var det väl ungefär att nu får du göra det. När dess får du smyga. Och det här att sen säga i text att du gör vad en flicka ska och allt det här. Ja, Pugh, det där... Han har väl haft en jättetrevlig upplevelse kanske, eller han har hört någon berätta en trevlig upplevelse. Men det blir lite... Han är ju ändå 27. Jag kan berätta, alltså, det är väldigt få av de här låtarna som jag hittar intervjusnuttar eller grejer om man ska titta tillbaka i tiden. Ja. Dingalingalena är en av de få låtarna som det finns något om. För att
Han berättade i en intervju för ungefär 10 år sedan att den där låten, den sjunger inte han längre. Nej, det förstår jag. Och han försöker ursäkta sig med och säga det att han var 19 år när han skrev låten. Nej, Okej. det blir inte bättre ändå. Nej, det spelar, han var ju inte, skivan kom ju 27, skulle han skrivit den så många år innan redan den låten? Ja, jag Den har legat där som ett Gene Simmons-demo som Eskimo Sun och sen ploppar den fram med som Dingalingalena. Ja. Hon är 15 år och hon vet vad hon gör och allt det här. Och sen så kommer det längre fram i texten diskussioner om vad ens mamma, jag skulle säga, det är alltså han eller den personen som han symboliserar i texten som drar fram Lenas mamma och Lenas pappa. Vad de tycker att hon ska göra. Det är så här bara, nej. Har de uppfostrat? Det blir jättekonstigt i sådana fall. Att pappa och mamma är stolta. Vi har lärt henne allt hon kan. Då blir det ju ännu konstigare text. Ja. Men den här var ju en jättestor hit. Alltså. Ja, det var det. Det vet jag. Den spelades mycket på tv. Och han fick uppträda och den var mycket på radio på den här tiden. Kommer jag ihåg. Jag lyssnade. Men jag gillade inte det här då. Nej. Men ingen har reagerat på det här. Det är först. Jo, jag har reagerat på det här att hon är 15 år. Det har jag förstått. Men det jag inte har kopplat kanske hur gammal Hugg själv var. När han släppte den här låten att han var 27. Att han kanske borde ha 19, då kanske det hade varit mer accepterat. Nej, inte i dagens samhälle. Det där är en sån här... Hur du vrider och vänder på det så blir det aldrig rätt. Nej. Hur du än försöker lägga dit orden eller sånt där så blir det fel. Och jag har aldrig förstått, visst, unga tjejer kan vara vackra men det finns ju en gräns. Jag vet inte om det är bara för att jag är pappa själv som det blir, jag tycker de kan vara vackra, de kan vara söta och det är fina. Men det går ju inte längre än så. Det är 15 år och ska det inte komma en gubbe som är snart 60 år där och dräglar. Det blir jävligt konstigt tycker jag. Jag tycker det blir en obehaglig situation utav alltihopa. Och tittade på Christine 16. Ja, hon är 1 år äldre i alla fall som tur är. Men det har ju att göra med, tror jag, byxmyndigheten eller... Alltså det är byxmyndigheten. Okej. Ja, du tänker, det kan det ju vara. Det kan någon få gräva upp. Ja, det kan det ju vara. Och hon hade ju ändå kommit till konserten där och alltid. Och backstage och det. Ja. Men jag får mig att mannen i den här Christine 16, inte han 23? Ja, men det stämmer väl in på Gene Simmons. Han är lite äldre där ändå, men vissa har den här fascinationen att man stänger inte gränsen, att man kan tycka att en ung och vacker flicka är vacker och så. Men det finns ett annat dilemma, du ska inte gå längre än så. Det kan jag säga, jag hörde en låt som kom upp på den här, vad hette han, Mendes eller något sånt där som kom som rekommendation på Spotify och jag stoppade in den på spellistan och tänkte inte alls på hur texten var. Jag ska bara hitta låten här så jag säger rätt här nu. Into the Night med Benny Mardones. Ja, det är en jättekänd låt. Men han sjunger också She's only 15, I'm gonna show vad kärlek är. Och alla andra runt omkring pratar att det är fel, men jag ska visa för henne vad kärleken är. Vad är det med gubbjäveln där egentligen? Varför ska man alltid... Låt henne själv upptäcka det och blanda inte in dig. Det är mitt råd. Och nu låter jag som en moralpredikare, men lite måtta får det vara. Det låter som en papp. Ja, jag har jättesvårt att förstå det där. Och jag har lite svårt att förstå de här Hollywoodkändisarna som... Vem var det som... var tillsammans nu, någon rockstjärna. Det är en rätt så stor rockstjärna. Du tänker på Rolling Stones, Bill Wyman? Nej, inte han. Det är någon, men han har ju alltid varit fascinerad av unga tjejer. Men nej, det var någon annan som jag tänkte på, rätt så stor rockstjärna i modern tid. Och han hänger ju bara med tjejer från 15-20 år.
Visst att de är 20 och de har egen vilja och de är myndiga, men du själv är snarare upp 65-70. Då får det vara någon jävla måtta på det hela också. Ja. Nej, men jag säger så här, låt personerna som är unga, låt dem få utvecklas själva, låt dem få ta hand om sina liv. Ja. Men låten i sig själv är ju rätt så rolig ändå på sitt sätt. Ja. Nej, men alla de låtar vi har lyssnat på än så länge, med de riff, de gitarrer, alltså jag vet inte hur mycket gitarrer man har lyckats plocka in på en låt. Det är en av låtarna längre tillbaka här, där det är mycket akustiska gitarrer. Och vi hade inte datorer så du kunde ösa in 40 stycken. Nej. Utan om nu Micke Beredov hade varit inblandad i det här, vilket inte är helt omöjligt, men hans namn står inte någonstans. Nej, han var nog... Men det är lite roligt att han kallar för Dinga Lena. Hon var ju bra på det hon kunde. Hon är Ding och Ling. Ja. Allt möjligt. Så alltså, är det den här moralkakan som kommer att hon är lite väl vågad för sin ålder? Ja, den där fascinationen ska vi inte prata om. Det är tur att vi spelar in det här innan så att vi behöver inte stå och tjafsa om det här på några av konserterna vi ska på här i den närmaste tiden. Ja, om inte du har släppt ut det här i förväg. Nej, det gör jag inte. Så att det där är, och det finns ju om vi säger, vi har ju den här dumpen som är mycket prat om där vår höjdhoppsstjärna håller på. Jag förstår dem att de gör det och jag stöttar dem, men det får ju inte gå så långt så att det blir självmord, men det finns ju de här personerna som man har sett ibland på den här dumpen, att de inser inte sitt eget, vad gör de för fel och vad de förstör en annan människa, och det är lite läskigt att se, och det kan vara allt möjligt från lärare till doktorer till lastbilschaufförer. Och många gånger åker de långa vägar för det där. Och det är väldigt fascinerande tycker jag. Och de konfronterar och det blir en jobbig situation. Och släpper du en sån video och alla vet vad dumpen är, det räcker ju att någon i din by där du bor någonstans eller i Stockholm där stadsdelen du bor känner igen det, då sprids ju ryktet på en gång. Så att det är jobbigt, men det är ju många som inte tycker om deras sätt att hänga ut folk. Men samtidigt som de hävdar att det blir ju inte tillräckligt mycket hjälp. Och det var ju nyligen någon flicka som hade tagit sitt liv som hade varit med om det där också. Så att det är det. Så det är en bra låt, men det finns en lite tråkig twist i det hela om man säger så. Ja. Jag tror istället så måste vi ge oss på någonting tungt. Något riktigt tungt. 600 tons tungt. Oj. Maestro, starta upp grävmaskinen. Oj. Det där lät ju farligt det där. Vaknar till, dagen är ny, frukosten färdig. Stiger upp, tager en dusch, känner mig härlig. Kom och ät, skyndar på, säger min mamma. Skyndar på, låser upp dörren, kramar min mamma. Kommer till jobbet en kvart för tidigt, tänder ett bloss in the morning sun. Marianne väntar på mig, väntar på dagen.
startar upp din motor, Marion. Jag trycker ner en pedal, Marion. Jag lägger in en spak nu, Marion. Jag lyfter upp din arm nu, Marion. Grävmaskin skakar av ljud, luktar av olja. Grävmaskin skakar av ljud, luktar av olja. Marion, vänta på mig, vänta på dagen. Marion, vänta på mig. Det märks att han har bott i Västerås. Alltså. Det här är ju... Industristad. Ja, det handlar ju om en brud. Du hör ju att det handlar om en brud. Alltså du tänker på det är bruden som startar upp sin och gräver. Nej, du har haft alldeles för mycket fantasi. Det är en grävmaskin här. Ja. Och jag har läst på om den här grävmaskinen. Det här, och den är alltså stor så in i helvete. Den väger 600 ton. Ja. Och den är 60 meter hög om man nu har det här som ska gräva. Ja. Och man använder den i USA bland annat för att gräva efter oljeskiffer. Så vi kan diskutera hur... Jaha, du kommer med nästa moralgrej. Vad är det för skiva du har hittat? Det fanns i alla fall ett par stycken av de här. Och jag fattade då inte riktigt att det här handlade om en grävmaskin. Jag trodde att han fantiserade om Marion, bruden. Aha. Och så satt han här och grävde med sin grävmaskin. Och det är inte förrän jag lyssnar på den här igen nu i vuxen ålder så bara... Vänta ett tag här nu. Men då måste jag fråga här. Du säger, grävde med sin grävmaskin. Vad var det för grävmaskin han grävde i henne då? Ja, det vet jag inte. Det säger väl lite mycket om din fantasi här, Bernt. Vill du så kan vi klippa bort den där biten, för det var inte bra det där. Aj. Det är tur att det här kommer efter alla konsertbesöker så vi slipper få höra grävmaskinsmannen där. Ja. Den här låten fortsätter en ganska bra bit till, för att, som vi redan konstaterat, 8 låtar och det ska ju vara åtminstone 33-35 minuter på den här skivan för att det ska. Så den här är också lång. Men det, du har en skvätt, jag tycker, dalmåls gitarr. Du har, som du själv var inne på, även indiskt. Indiskt, ja. Mycket stränginstrument här. Så jag trodde lite att vi var på väg till drogträsket till. Ja. Och då var det industristaden Västerås. Och sen så pumpar ju den här på, man hör pumpet och då kan man ju lägga in det man vill i pump. Men det hörs att det är en 60-talsmamma som är inblandad här. Mamma gör frukost. För det skulle liksom aldrig hända annars. Nej, det är när man är 27 år. Men det här kanske han skrev när han var 19 också. Ja. Helt. Okej. Men som sagt, jag tycker helt enkelt för att inte blanda in alldeles för mycket annat än det som ska vara inblandat. Vi tar nästa. Jaha, okej. Mona. Nu jävlar. Nu Marco. Nu.
Ja, du, vad ska jag säga? Vem är det som är på väg vart? Är De det, hamnar ju på jorden. ja, är det rymdvarelserna som hamnar på jorden och träffar Nej, månen? Pugg istället för Mona. Och Mona är från 3000 ljusår bort. Ja, han drar ju ut på orden egentligen. Ja, de har ett problem för att eftersom de landar på jorden. För att om de är från en annan galax, då är det minst 2 miljoner ljusår bort. Så det är klart att de kommer ur kurs om de är bara 3000 år bort. Så redan där så var det matten som det var fel på. Ja, men man visste inte så mycket. Nej, vi visste inte det. Ja. Men här har du det är mycket syntar och det är mycket så här vi ska gå ner i skyddsrummet. Ja, det här är en väldigt typisk 70-talslåt tycker jag från min barndom. Jag får börja tänka på galaxer i mina braxer. Ja. Vad heter Kapten Zoom? Jajamän, det är fina grejer. Det här får mig direkt till Kapten Zoom-tankar. Han springer där och det är de här röda, nu säger vi inga partier eller sånt här, det är de här röda barnprogrammen som är DDR-inspirerade och ja... Jag kan berätta en hemlis för dig. Vi vart ju fredliga och snälla ändå så att vi har ju inte gjort några skjutningar eller något sånt där i alla fall. Det kanske var effektivt. Jag måste avslöja en sak för dig eftersom du nämner Kapten Zoom. Ja. Han landade ju på jorden och så fick han ju träffa en fantastiskt söt tjej och hon bodde i Bollunda. Jag har bott i Bollunda. Har du bott i Bollunda? Ja, nästan 7 år. Oj. Fast då hette det inte Bollunda. Det hette Hallunda. Men det fanns ju Bollmora så man tar ju 2 sådana här och slår ihop dem. Jaha, så det är påhittat ställe. Ja. Men ifall vår vän Roger Nilsson hade varit med, då hade han sagt att med Kapten Zoom var i Skogås också. Han var där också härjade. Och det finns, om du går in i Skogås centrum, så finns det en jättestor bild på Kapten Zoom som delar ut en läskig blask till barnen. Oj! Är det? Ja, det var stort, Kapten Zoom. Det var stort. Men jag vet inte, den här låten tillhör väl de svagare tycker jag. Det här är lite, det här är i sin tid. Det räckte med de där sintrarna i början. Så blir jag direkt så här, oj. Det blir lite för mycket för mig. Vi har ett spår kvar. Okej. Och det är en låt som heter Kajans sång. Som handlar egentligen om att Västerås är för litet för Tobbe. Han vill därifrån. Och lyssna på den och framförallt lyssna efter snutten Fin poliskalsong. Och när kommer den då? Ja, det får vi lyssna efter. Jaha, men det kanske är jättelångt. Ja. Jag och Balla Jörgen ville bort från Västerås. Hämtade gitarren, satte tummen mot Borås. Fin poliskalsong, is kom i vägen för lyftande polare mot lyckan i annan ord. Tänk på det. När vi vände hemåt, när vi återsåg vår stad, tog vi fram gitarren för att göra någon glad. Fin poliskalsong, is kom i vägen för spisande polare som aldrig tystnar sin sång.
poliskalsong säger jag bara. Ja, nej, det där var... De 2 sista, det var lite... De kanske är de senaste låtarna på den här skivan han har gjort egentligen. Sen är det som så att det här är mycket poesi för det drar iväg. Det handlar om att Kajan är liksom den friaste av alla fåglar. Han tittar upp mot skyn och ser hur fritt de rör sig. Ända tills en jägare kommer och skjuter ihjäl Kajan. Och det var Borgarbracke som sköt för skott. Det måste det ha varit. Åh herregud, men okej. Jag skulle vilja se in i hjärnan när liksom i all den här texten som finns så bara kommer det fin poliskalsong. Ja, det var lite konstigt. Varför la han in det? Jag vet inte. Är det något uttryck man hade på den tiden? För MC-poliser eller något sånt där? Ja, jag vet inte. Det kanske är någon som kan svara på den frågan. Men för att knyta ihop, det här är alltså slutspåret och den här är också ganska lång. Men jag skulle säga att det här är en skiva som jag har lyssnat på jättemycket. Den har präglat kanske inte min förvirring, men snarare mitt tycka att det finns tung och bra svensk rockmusik under den här tiden. Det var långt mellan de här tunga. Ja. Och jag kan tänka mig att det var svårt för svenska hårdrockband. Därför att jag minns ett band som höll på att kämpa och få skivkontrakt. Och det var Heavy Load. Heavy Load kunde ha fått skivkontrakt i mitten på 70-talet om de hade sjungit på svenska. Och då sa bröderna Styrbjörn och Ragnar nej. Vi sjunger på engelska. Ja, det är lite fascinerande egentligen att de kunde ha fått det så tidigt. Så att de enda som jag kommer på rakt upp och ner, förutom Jerusalem, som var ett svenskt kristet hårdrockband, det var ett band som hette Dunder. De gjorde en skiva, de sålde ingenting, det var hårdrock och de sjöng på svenska. Ja! Det var en tuff tid det där och sen de hade ju tuffa utmanare med den rock som fanns internationellt och komma där och leka Lattjo Lajban med det var, nej, det kan inte ha varit lätt. Men Pugg, han låg rätt i tiden. Sen gjorde han en grej som Kiss gjorde året efter, 1975. Då kom dubbelalbumet Ett steg till. Så det är en live-skiva då? Ja, självklart. Jaha, okej, det är självklart. en dubbel live. Jaha, en dubbel live till och med. Ja. Okej. Så att Marco, nu har du fått titta in i bland det yngsta i min rockhjärna som jag inte har köpt utan som jag har lyssnat så att skivorna på Kulturhuset säkert var sönderspelade efter att jag hade varit och lyssnat klart på Pugg Rogefeldt och bolla och rulla. Jag ska ju prata om en grupp som jag hade tänkt att prata om för ett tag sedan. Men då gick en utav huvudmedlemmarna i bandet, Tony Clark, dog. Han dog där, tyvärr. Och då fanns det ju bara kvar Bob Catley och han la ner bandet i år och sa att det är färdigt, bandet har gjort sitt. Så att han vill inte fortsätta eller någonting och det kan man ju förstå som Tony Clark. Han var ju den som skrev det mesta av låtarna. Den gången han inte har gjort låtarna till fullo själv, och gick det inte så bra. Då skulle de satsa på USA och det var pannkaka. Så att och den skivan kom ju stort sett efter de har haft sin största kommersiella framgång som jag kommer att prata om. Och det här bandet... Bara vid tiden ungefär? Ja, bandet bildades faktiskt 72. Se där. Ja, men de harvade och spelade till och med för Judas Priest. Förband till dem, det är det. Oj. Och de spelade på klubbar och allt det här. Och de har varit flitigt turnerande, men nu ska vi se. Whitesnake, Blue Oyster Cult, Krokus, UFO, Def Leppard, Tigers of Pantang. Ja, det var ingen stor grej. Men Ozzy Osbourne.
Och de har ju haft massvis med skivor och de var ju väldigt progressiva i sin stil. Så att de fick ju aldrig riktigt den här genomslagskraften i början, för det var ju progressiv rock med ska man säga, lite starkare melodier. Det är inte ren proggrock. Det är mer melodier i början ändå. Så att de är progressiva men melodiska, om man säger så. Och då menar du brittisk eller amerikansk? Nej, brittiskt. Det här är ett brittiskt band. För det är lätt att vi som svenskar tänker att svensk progg och brittisk progressiv musik är samma sak. Men det är det inte. Det har jag lärt mig den hårda vägen. Ja. Nej, så att det här är ju ett band som har hållit på och harvat med skivor hur länge som helst. Och de släppte ju sin skiva 78, Kingdom of Madness. Och den låten har de flesta hört och de spelar live. Men inte Bernt, ser jag, för att han har inte hört den. Nej, det här är ett band som när jag hörde talas om dem så var det de första åren av 80-talet. De hamnade i en otroligt stor gröt av brittisk hårdrock som kom. Eller som jag i alla fall kategoriserade då som brittisk hårdrock. Du kategoriserade de här som hårdrock då? Mm. Tillsammans med New Wave och British Heavy Metal och liknande? Ja. Men de är ju så långt ifrån. Ja. Men det var ju otroligt att du gjorde det. För det som jag gjorde på den här tiden, jag sände ju närradio på den här tiden. Det är 81 ihop med Anders Tegnell, Keke Savefjord och del andra i Heavy Metal Heaven. 82 till 85 är någonting som heter Rock Fantasy. Ja, som, det har du sagt många gånger. Ja, som i grund och botten då var, vad ska man säga, amerikansk stadiumrock. Men där så smög det sig in den här New Wave of British Metal. Och jag var alltid så fascinerad över att britterna gör grejer som liksom bara ploppar ut, men de slår inte jättemycket i Sverige, utan det är de här stora brittiska. Magnum hade det kämpigt. Jag vet själv när jag började gå på skivbörsarna så såg jag ju deras skivor. Och jag såg Kingdom of Madness-skivan. Och vi kan ju bara spela den låten så att du får en liten inblick hur de lät i det då. När de kom 78. Så att du inte blir så här, vad är det här för något då? Ja, nu fick du höra den. Du fick inte höra refrängen, men det är så här det låter. Det här är jättespännande. Ja. Det här låter som en blandning utav ett band som heter Camel, eller Camel. Ja. Så jag har en trave plattor med. Har till och med sett live. De låter ungefär som den här låten precis i början. Sen så tyckte jag mig höra en skvätt Jethro Tull. Ja.
Och sen Brian Connolly som sångare mitt uppe i alltsammans. Ja, men det var ett band som hade en agenda från början och tyvärr så gick väl inte det riktigt hem. De turnerade flitigt och skapade sig ett namn ute på vägarna att många visste vilka Magnum var och det var ju samma sak när jag började köpa skivor där så frågade jag har för mig på skivbörsen, vad är det här? Ja, det är Magnum, det är sånt där. Och då nämner de ju det här ordet progressiv och då gick ju skivan ner i backen igen. Det var ju inte riktigt där jag var. Och jag förstod inte riktigt den här musiken. Jag har hört vissa låtar och jag tyckte, nej, jag var inte mogen för den typen av grejer då. Okay. Men sen har de ju gjort ett antal skivor. Efter det kom ju Magnum 2, 79, Marauder 80. Chase the Dragon kom också en annan skiva 82. Ja. Och sånt här. Och Eleventh Hour 83. Och då tänker man så att nu har de gjort många skivor men det maler på och det finns bra låtar på dem men de har inte riktigt den här puffen ut till stora massan. Den kommer inte med de här skivorna. Nej. Och du kan hitta idag så är det väl många som har upptäckt Magnum idag som tycker att det finns jättemånga klassiker. Magnum från den tiden är det bästa Magnum för att det var mer progressivt. Men det var inte deras storhetsperiod då. Nej. Hur upptäckte du Magnum från början? Jag upptäckte Magnum med en skiva som hette On a Storyteller's Night. Som är från? Från 85. Så sent. Okay. Och det var den skivan jag köpte. Jag hade hört att den skulle vara bra. Den skulle tilltala mig. Och det gjorde den. Men det är inte den skivan jag ska prata om egentligen. Mm. Men den skivan tillhör den här perioden i Magnums karriär som jag tycker är den avgörande. Det är ungefär som Kiss har en period med Destroyer, Rock'n'Roll Over, Love Gun. Mm. Och sen kommer, sen vart det inte så roligt. Man säger så. Och det är lite här samma sak att de pikar sin karriär. De börjar med Storyteller's Night-skivan. Mm. Och vi kan ju höra du hade ju hört den här alldeles nyss hur det kunde låta. Mm. Men då spelar vi en av de större hitsen här nu om Storyteller's Night. Det är Just Like an Arrow. Så då kommer du säga att nu har det hänt någonting. Ja. Då hör du på den här låten att nu är det en helt annan. Nu kommer Bernt säga, är det här samma band? Nu är det här en ny producent jämfört med den förra. Ja. Man har åkt till USA. Man har man har i alla fall hittat en skiva. Det finns ett band som vi har pratat om som heter 707 som har kopplingar till Vinnie Vincents Invasion. Okej. När vi pratade om, jag tror det var Vinnies första eller andra soloplatta, då höll jag upp de två. Okej. Musiken på den ena, det finns en hit som heter Megaforce som är en... Ja, den där kommer jag ihåg. Just det, den drog du upp, ja. Och de här två
luktar Ja, så du tycker grann att det av luktar varandra. likadant här? Mm. När Och jag Magnum ser- har hittat sitt recept, då kommer du och dissar här med Megaforce. Nej. Va? Utan det som, för de här syntarna, de är verkligen så, de är så här glada och säger hej, Ja. här är vi, Ja. kom och köp vår skiva, lyssna många gånger, det här är Ja. bra grejer. Ja, Någonting för, sånt. för att gruppen har ju hänt någonting, för att de bytte ju skivbolag här för att de fick sparken, eller de sa upp kontraktet med, jag för mig att det var Jet Records, så det är inget stort skivbolag som de har samarbetat med då. Och så fick de ett annat skivbolag som kom. Nu måste jag bara säga att jag sa rätt här nu, så att jag inte... De hade en ny manager också, Keith Baker. Jo, det var på Jet de var. Det var precis på Jet. Och då hade de bytt till ett bättre skivbolag. Och då gjorde de den här skivan med en ny manager. Och då tycker många att det här är så annorlunda. Men jag tycker, när jag har gått tillbaka och lyssnat på Magnums första skivor, kan du hitta de här låtarna som har den här melodin. Precis som Kingdom of Madness, spelar de den live idag, så är den ungefär på samma stuk som den här Just Like an Arrow som du hörde alldeles nyss. De påminner varandra, och det finns andra låtar som påminner varandra också. Och många hyllar den här som Magnums bästa skiva, On a Storyteller's Night, att det är den bästa skivan. Och ja, den kan väl vara bra, men om man säger så här, det finns hits och låtarna är jättebra live, det tycker jag. Men den är inte lika väl producerad som skivan som kommer efter den här. Och där blir de ju, ja, hur ska man säga, superkommersiella egentligen. Och då kommer ju en Queen-gubbe som spelar trummor i Queen. Han är med där, men samtidigt så går det att han är inblandad. Han var med och spelade på en liten låt också där. Och Roger Taylor då. Men det är frågan att var han så mycket i studion, eller ringde han in och pratade lite, jag tycker så här eller så. För det går lite meningar i det där hur mycket han var. Men alltså andra säger att han påverkade jättemycket, men bandet låter väldigt mycket annorlunda på den skivan. Det är den här kommersiella skivan som kommer och blir på en helt annan, och då blir framgången, den kommer i Sverige med Vigilante-skivan. Den får en större framgång i England, och de turnerar mycket och de börjar få ett rykte. De peppar upp de gamla låtarna, att de låter väldigt bra, de passar in i setlisten, och det är ett band som är Bob själv, sångaren då, han är väldigt karismatisk när han sjunger. Rör på sig mycket, flaxar med armarna och berättar historier så här. Så att det är ett väldigt bra liveband på den här perioden precis då. Ja. Men efter Vigilante så var det ju ännu större band. För då ska man säga, då släppte de en skiva som heter Wings of Heaven 88. Och det är den som är den sista skivan i den här trilogin som jag tycker. Och mellanskivan är Mr. Rock'n'Roll Over, är Vigilante igen. Var är vi tiden på Vigilante? När kom den? Den kom, nu ska vi se, 85. 85. Då är det den här tiden. Nej, nu så jag fel. Inte 80, det var Stories. 86 kom Vigilante. Förlåt. Okay. Men det är samma här. Alltså. Det där som... Freddie Mercury har ju sina soloprojekt. Ja. Och då tycker Roger Taylor att det var ju själva fan, jag gör något eget. Så dels så gör han soloalbum med science fiction-känsla. Och dels så drar han igång ett band som heter The Cross, eller bara Cross. Och det är under den här tiden. Så att tack vare Freddie Mercury så fick han tid. Roger Taylor. Ja. Så att det finns mycket, och den skivan, det är många som tycker nej, den är inte bra, den är för kommersiell. Men tittar du i den helheten så tycker jag att den passar in, för den är så himla nära Kiss historia där, från Destroyer till Afghan. Det här är precis uppgång, och sen blir det till slut blir det jätteuppgång på Love Gun, och så blir det ett fall. Och det var precis det som hände för Magnum. De var på sin peak efter Wings of Heaven och turnerade, kom till Sverige också och spelade otroligt bra spelningar. Det finns en jättebra live-video från den turnén, Wings of Heaven-turnén, som jag kan rekommendera. Och
otroligt bra liveband om man gillar det här typen av musik då. Ja. Lite progressiv men kommersiellt progressiv, att den är tillgänglig och sånt där. Och Tony Clark, han är otroligt duktig på att skriva låtar som fastnar och han gillar att berätta vilka saker också. Så att och den här stilen har de ju haft i och de har ju släppt skivor fortsatt. De hade ett break och sen kom de tillbaks 2002 och håll på harvat och de kom ju med skulle lansera en skiva här precis 2024. Men han gick och dog. Skivan kom ut, det var tänkt en turné efteråt och jag hade till och med tänkt att jag ska se dem nu. Jag har inte sett dem sedan 88. Ja. Jag tänkte nu ska jag gå och se dem. En sista gång tänkte jag. För jag tänkte de börjar bli gamla gubbarna också. Jag vill se dem för de är bra och jag älskar deras sätt att sjunga och det är bra låtar. Alltihopa. Så att, men tyvärr gick han bort och dog där nu, Tony Clark. Så att och då bestämde ju Bob, som jag sa i början, att bandet, nej, det kommer inte in. Det kan bli så här hyllningsspelning eller sånt där, men inget turnerande Magnum. Det ska inte fortsätta i all evighet. Slut är slut. Så är det. Och det kan jag hedra. Men om vi går tillbaka till Vigalante då, som är en stor skiva tycker jag i alla fall. Och då ska jag spela en låt för dig här nu, Bernt. Nu undrar han, nu är han spänd här. Hur låter de det? Den heter Need a Lot of Love. Jag gissar att det låter som Queen. Ja, du förstår det här. Det här är väldigt, väldigt pampigt. Från On Storytellers Night som du hörde Just Like an Arrow, där hade de ju ändrat, det var pampigt. Ja. Nu vart det ännu mer pampigt. Man drog ner gitarrer, syntarna skulle låta, det skulle vara bombastiskt och alltihopa. Och det var ett sound som gick hem hos folket. Många har köpt den här skivan. En fin... Syntrummor också. Ja, och sen en enhörning som är på skivomslaget. Rosa skimmer och lite blått och sånt här och allt möjligt. Så att det var en skiva som sålde väldigt bra. Och sen ett år senare så var det väldigt många sådana i skivbåtarna också. För att man kanske tröttnade på soundet efter ett tag. De som hade köpt den här skivan ut och tänka på hur är bandet annars? Att det är ett progressivt band. I grunden. Den här låten som du körde nu är ju oerhört välpolerad också. Ja. Och det gör ju att du tar åt dig låten på en gång, vilket i sin tur kan innebära det här tråkiga som du berättade, att man efter 4 spelningar tänkte jag är nog klar här. Ja, för det blir ju så att On Storytellers Night var ju
också liknande, men den var inte lika välpolerad som den här. För den här är otroligt välpolerad. Och Wings of Heaven som kommer efteråt, den är också välpolerad, men där har man lyft upp gitarrerna igen. Gitarrerna kommer tillbaka. Tony Clarkin vart väl lite sur, så fan, man har inte mina fina gitarrer här. Nu får det vara någon jävla måtta på det här. Det är jag som är bandet här och jag har skrivit låtarna. Men det som de byggde upp här på den här skivan och Storytellers Night, det var ju att här började fansen komma och de fick den här hängivna skaran fans som de hade med sig ända fram till bandet la av. Precis, och jag kan garantera det att de flesta vi som har börjat lyssna på Magnum, de hittar Magnum här. Sen kan de ha andra favoriter de har hittat efteråt, men de hittar bandet här under den här tiden. Och det var då jag själv hittade bandet, gick och köpte de här olika skivorna, äldre skivor. Vissa hade jag svårt för, men Kingdom of Madness som vi hörde först, den gillade jag på en gång. Den var ju jätte... Och sen har du en annan klassiker de körde på Wings of Heaven-turnén, Back to Earth, också en gammal låt. Som de hade poppat till så fruktansvärt bra till den turnén, och den lät skitbra på en gång. Och så att det är så himla bra band på det sättet. Men bandet låter ju så här. Det går på, det är trallvänligt och bombastiskt och fint. Och det är ett härligt band. Och det jag vill hylla med det här, det är att vi ska inte spela varenda låt här nu. Som du gjorde med Pugg här nu. För det är det här att det här är ett band som jag kan gå tillbaka till när jag bara vill höra på kärlek och fint. Så kan jag lyssna på det här, för jag tycker det är så bombastiskt på många sätt det här. Och Tony Clarkins och Bob Catlys sätt att jobba med varandra. För han är otroligt låtskriven, och Bob, han är så duktig på få fram de där texterna. Han vet precis hur han ska sätta det, hur det ska låta pampigt. Som du hörde på här Nida. Det är precis som det. Och det bara fortsätter på den här skivan Wings of Heaven som kommer sen efteråt. Som är deras storsäljare vad jag vet. Överhuvudtaget. Om den inte den här sista skivan de släppte nu tack vare sin död har sålt mycket. Men jag tror inte det. Det som är lite märkligt, för oftast i alla fall förr var det på det viset att när du stod i nyinkommet vatten och letade nya skivor, då kunde du oftast liksom ta upp en skiva och tänka, den ska jag ha. Ja. Därför att på något sätt så talade skivan till dig. Det som jag ser nu med Magnum, det är att om man tittar på de pressbilder som de har släppt ur sig, så får man intrycket av det här är hårda grejer. Ja. De är hårdast i stan och lite till. Ja, men de är inte så hårda. Nej. Och det är det här jag vill komma till. Och tittar du då på de här omslagen, de här illustrerade omslagen, så är det det är också någonting annat. Ja, det går inte riktigt ihop hela tiden där. Så att det blir lite konstigt. Och Storytellers Night-skivan, den har väl det mest, en av de vackra omslagen där det sitter massvis med, ungefär som Gandalf som berättar historier till de här, de som där heter de här kortvuxna människorna som bor där, hobbarna och allt med. Han sitter och berättar historier till dem, för det är ju det han, och den låten Spirit, det är ju en klassiker som många älskar, och det är alltid allsång på konserterna när den låten kommer, folk kan den utan till och sånt där. Och och för att återkomma till en annan låt, det finns ju en låt på Wings of Heaven som många säkert tycker, hur kan du tycka att den är bra? Men jag tycker den är ultimat. Den heter Don't Wake the Lion och handlar om krig och elände. Och jag har för mig att det är första världskriget de sjunger om. Vi kan spela en liten snutt här så du hör, och den är väldigt lång. Men den är så jäkla bra, och den var så jävla bra live också. Ja, den är väldigt lång. Was the day that war broke out. Everyone seemed excited, while young men boasted and talked of great times. Dark clouds gathered on the Maginot Line.
sisters and fathers, mothers and sons, all said goodbye. Seems so much fun. We'll be finished by Christmas, back home by the fire. Perish the distance, the bombs and the wire. Don't wake the lion, don't wake the lion. Don't wake the lion. There's a fireworks show tonight. Everyone's being invited. There's mud on faces with fright and wide eyes. Some won't make it through the thunderous noise. Powerful and angry, answer the guns. All through the night, relief never comes. It's a criminal deception, sets man against man, in silent reflection. The devious plan. Don't wake the lion. Don't wake the lion. Don't wake the lion.
Otroligt fin låt. Don't wait till I. Otroligt fin. Vet du vem som producerade den här skivan? Den skivan? Ja. Ja, du visste se. Jag tog ett forskott, du visste se här. Jag hade informationen här. Skivan, där gör vi där. Producer Albert Bocolt. Nej. Säger mig inte någonting. Nej. Ska jag klicka och titta vad han har gjort annars då? Ja, klicka på, det är kul. För producenten... Nej, det finns ingenting om honom. Han är totalt värdelös. Man säger så. Ja. Så att Jag vet att en del producenter från 70- och 80-talet, om man gillar en platta som de har producerat, så har de ofta satt så pass mycket prägel på den så att du kan fortsätta och snoka vidare. Ja. Men det här är ju egentligen bara en förfining utav den skivan som Vigalante var. Så att då var det ännu mer bombastiskt, ännu mer kärlek och så här tragiska historier som kommer och allt det där. Du kan ju tänka dig då de hade då 3 skivor i botten som var kommersiella framgångar. Storytellers Night började bubbla, sen kom Vigalante upp dem och sen Wings of Heaven ännu högre. Då hade de en bas med låtar och så stoppade de in lite godbitar från sin karriär som de hade piffat upp. Så att konserterna, det var allsång hela tiden. Ungefär kommer jag ihåg. Och det var en riktig... Jag kommer inte ihåg, var det 88 eller 89 jag såg dem när de var här i Solnahallen. 88 eller 89 på Wings of Heaven-turnén och det var riktigt... Det var ett bra år för det var ju... Om det var 88 så var det ett bra år för det var ju Kiss med Crazy Nights-turnén här också. Så att men det här är ett band som då har varit med mig hela tiden. Och jag har följt och allt det här. Så att det är inte att vi ska prata som du gjorde, gå igenom här nu. Till punkt och pricka. Det är mer att jag vill göra en hyllning till det här bandet. Och vi ska spela en låt till här nu från Vigalante-skivan. En utav deras större hittar där. Pounding out the feet, well, the old men get to praying, and the children try to sleep. Just another promise, they don't really care, 'cause the movement of the borders got the people running scared. Den där måste du ha hört. Inte som jag kommer ihåg att jag har Inte hört. som du kommer ihåg? Är du säker på det? Ja, nej, jag sitter här och funderar. Efter det på soundet som låter bra. Det är bra producerat. Och så försöker jag hitta var mer... Jag måste ha missat Magnum, troligt. Jag tänker på ett band som Marillion, som inte jag har lyssnat på mycket heller. Det kan påminna. Ja. Det är åt samma håll. Mycket. Antingen älskar man det eller så gör man inte det. Fast där hade vi också att deras förbundsfigur Fish, han gick ju och gjorde
Ja, han gjorde istället. egna grejer. Men bandet har ju levt vidare sedan Ja. dess och spelat. Och... Ja. Och därigenom så har jag ju hört via Alex Bergdahl om hans fascination för de här. Ja, men det också. kan jag förstå för att det är ju duktiga musiker och det finns ju låtar och det är väl lite som Magnum tycker jag att det jag uppskattar är hantverket och att det låter bra och sen att Tony Clarkin och Bob själv, de går ju så jäkla bra ihop att Tony gör låtar för att Bob ska kunna prestera så jäkla bra och det har det varit från första början. Det är ungefär som du har Gene och Paul i Kiss. Det är sånt jävla bra komplement och så hade de ju både Ace och Peter i början där och det var ju som att de passade varandra så jäkla bra. Och de har ju hållit ihop då Bob och Tony precis som Gene och Paul hela livet och bytt ut sen bandmedlemmar hit och dit och sparkat andra och inte lät ha med dem att göra. Som keyboardisten han åkte ut eller när de slutade första fasen och sen kom de tillbaka, då var han med där igen och sen åkte han ut och sen har han skapat något eget och sen har det varit någon tjafs däremellan på olika sätt för han släpper ut. Han turnerar ju med Magnum-låtar. Ja. Och problemet för honom är väl att Tony Clarkin har ju gjort alla låtar. Ja. Så att det är... Är Magnum ett band som huvudsakligen turnerar i England? Eller är de... Nej, de har alltid varit... Efter de började röra på sig så åker de på turné. Åker alltid ut och spelar. Och de har ju spelat de senaste gångerna på klubben. Jag har sett. Och jag har inte kunnat gå. Det är ett litet ställe. För de har den här hängivna skaran. De som är där. De vet vad Magnum är. De älskar Magnum. Det är ungefär som vi kan jämföra med Gene Simmons i Dalhalla. De som är där. De älskar Gene Simmons. De vet vem det är. Och då behöver man inte ha någonting annat. Det räcker med Gene Simmons så vi är nöjda. Sen kanske inte det säger allting. För att Dalhalla ligger ju så speciellt. Att här är de väldigt hängivna. Och sen är det ju en dum tid. Det är måndag, det är semesterperioder och sånt där. Men det är väl ungefär med Magnum. Att det har varit den här trogna skaren av fans som har suttit där och diggat och de har varit med, de har köpt skivorna. Jag har lyssnat på de senare skivor. Det maler på, tilltalar mig kanske inte riktigt på samma sätt, hittat någon låt som jag tycker är bra och sånt här, men det har inte varit... Den senaste skivan fick väl, eller den sista skivan fick väl rätt så bra recensioner ändå, att det var ett värdigt avslut och en bra skiva. Jag lyssnade på den när den kom, sen har jag inte hört på den så mycket. Och det är det här att det kommer ju så mycket musik och då går det tillbaka i de här gamla jag vill lyssna på Magna och då sätter jag på Vigalante, Wings of Heaven eller Storytellers Night och sen är jag mätt. Och då är det tufft att ta till sig de här nya. Det är tufft för nya skivor när man inte har följt bandet på det sättet. Jag kommer att tänka på en grej som mer har en kisskoppling än någonting annat. Men jag fick då presenterat att Deep Purple hade fått ut en ny platta. Ja, och den har ju fått väldigt bra recensioner har jag förstått. Och ett nytt sound, säger de. Jag har varit lite chockad. Nytt sound? Ja. Och det som fascinerar mig jättemycket är att annars har jag bara tänkt det är så bort och så vidare. Och så började jag lyssna på den. Det här var ju bra grejer. Ja. Så jag måste se vilka är med i Deep Purple överhuvudtaget? Och vem har producerat? Ja. Och då upptäcker jag att det är en producent som jag är väldigt förtjust i som råkar heta Bob Ezrin. Jaha, är han i farten där igen? Oj! Och så tittar jag på medlemmarna i bandet. Ja. De har plockat in nästan alla de här som man känner från förr. Nästan alla. Ja. Richie Blackmore kommer väl inte tillbaka. Han är inlåst i garderoben fortfarande där. Stackare. Det finns andra också. Men om man tittar på liksom, det är Ian Gillan och det är Lord och det är hela tjottaballongen. Och sen får jag rätt på att Bob har producerat de sista, jag tyckte att jag läste 5 skivorna. Åtminstone 3. Och då tänkte jag, är det 5 Bob Ezrin-skivor jag har missat? Jag vet att han är Alice Coopers husproducent också. Och har varit då. Ja, men han är ju duktig. Det är inte mer med det. Nej. Men i alla fall, så
det är en anledning till varför jag är intresserad av producenter också. Det är för att veta, att ta det varvet för att se, har jag missat någon artist? Och det var därför jag frågade dig om... Nej, det där var någon okänd. Det enda vi hade kända, det var den här Roger Taylor då, som var med i den här skivan här då, Ja. Galanten. Och han hade ju lite tid över där på 80-talet. Ja, han ska vara med och sjunga lite i bakgrundskören på en låt. Vill du höra lite på den låten? Ja. Om man gör någon bra där så får du bedöma där. Nej, det här var inte bra. Det. Vi kör den då. Ja. Hiding somewhere out of sight. Oh, you are right. Feeling pulled from left to right. Oh, you are right. You've been alone again tonight. No one has called. If they had known, I think they might. 'Cause you got it all. And there are times it's hard to swallow when the world comes down on you. May it shine on you tomorrow, and your dreams, they all come true. Det är lite roligt, jag kom att tänka på Tony Clarking här nu, att han kunde nog ha gjort många engelska fotbollsklubbar sånger, för det är lite sånt, den feelingen, många av låtarna. Ja, det var nämligen en grej som poppade upp när du körde den här låten. Och för en halv sekund så tänkte jag, det här är ju Chariots of Fire. Och Chariots of Fire är... Ja, det vet jag. Ja, fast för de som inte vet så är det ju en farbror som heter Vangelis. Och han har i sin tur skrivit filmmusiken till ett gäng löpare som uppträdde på OS Ja, vad hette den? 1924. Och det var Chariots of Fire, Triumfens ögonblick. Ja, Triumfens ögonblick på svenska, just det. Vissa av låtarna som är i den, som Vangelis har skrivit, Ja. påminner väldigt mycket om den här låten. Ja, det kan jag tänka mig. För Magnum är ju det här pampiga, det ska vara bombastiskt. Det ska låta brett och stort. Och, samtidigt som det kan vara lite mysigt och sånt här också. Och för att avsluta Magnum-hyllningen då och Tony Clarkins minne. Jag tycker det var jättetråkigt att jag aldrig fick se dem igen. Men jag har sett dem på deras Heydays 88 och då var det fantastiskt. Så att jag gnäller ingenting om det. Så att det men då ska vi spela en sån här låt så att överraska dig då. Den heter, vi ska se att jag hittar den låten. Vad hittar jag det med Vangelis? Det går bra det också. Nu ska det inte vara det. Det var inte på den skivan. Fan, det är jag som har blandat ihop här. Nu ska vi se. Ålder, Marco. Jag vet hur det känns. Nu ska du inte blanda in dig. Vi ska se här. Ja, vi spelar själva titelspåret här från On the Storyteller's Night. Då.
stone lamp on the table, throwing shadows to the gable, and you swallow if you're able on a storyteller's name. From the pearl house chimes in different 7 towers, 7 sisters. Every black heart walks the distance on a storyteller's name. Try to sleep on your pillow and dream sleep. All God's children to keep. Though we all lose track of time, disappears like midnight. Midnight burning, come through in the rain. Keep it night burning, I'll be with you once again. Yeah. Ja, du förstår vad jag menar. Det är Ja. hela tiden stora, pampiga. Men nu hittade jag den låten som jag skulle, och den fanns på liveskiva som heter The Spirit med Magnum. Och det är mycket av de här låtarna som är på den här skivan som jag tycker jag känner igen från 88-turnén, Wings of Heaven, när jag såg den. Det är någon låt som inte ska vara med, Rocking Chair, den ska inte vara med, för den kom på den skivan som boomade totalt när de skulle satsa på USA där. Den finns inte ens en gång på Spotify, stackars skivan. LA Goodnight eller något sånt där heter den, har jag för mig. Då får man slanta och så får man riktigt... Ja, jag tycker det är lite tråkigt när band gör så där. Det är väl samma med Metallica när de inte vill ha den här riktigt dåliga skivan med konstnären som gjorde, eller det här, vad hette den där jättekonst? Den finns inte, den måste du äga. Men då spelar vi The Spirit som många hyllar här. Vänta, ska vi se. Nu... Your trust in foolish promises sworn, nor cryptic message scrawled upon every wall. Street corner justice, beware. The spirit will find you, always be fair. Shallow verse once read means nothing at all, nor fearful gestures made for instant recall. In lies your heart will not share. The spirit inside you use without care. Den är lugn och fin. Och då ska du få höra, det här är från, men jag såg att det här skivan är från 91. Det roliga var att med Wings of Heaven, där var det nämligen så att man gjorde en live-video. Nej. Och man släppte ingen live-skiva direkt efter vad jag minde. Och jag har hittat den där på YouTube, där finns live-video. Den är riktigt bra, för där har du hit efter hit efter hit efter hit. I alla fall om man är Magnum-fan. Om man inte är det så är det väl inte hit efter hit. Men om man är Magnum-fan så är det för hit efter hit. Och då finns ju den här som vi hörde i början, Kingdom of Madness. Så här lät den 91 då den spelades live.
It's on the run, almost gone. See some fires, that's it so. It's a behind you. In a whirlpool, sadness keeps to the start, silent beat. It's the sound in the air, turns your heart into despair. Stay, yeah, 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 yeah. All right. Are we gonna sing? Let me hear you sing. King of my madness, you got me on wrong. King of my madness, you really got. Oh, king of my madness. Du kan ju tänka dig hur Den är ju det här... helt annorlunda. Ja, och du kan ju tänka dig hur scen såg ut den här låten. Det var ju spottare överallt och det var en stor scenshow på den till 88. Han kom in för trappor, då kommer jag ihåg också. Han hade trappor och han stod där och höll på. Så att det här är ett band som, när jag upptäckte dem så har de funnits där hela tiden sedan dess. Och jag går tillbaka lite då och då, behöver en liten dos av Magnums kärlek. Det här stora, bombastiska. Så att det är väl ungefär som med Kiss. Det suger i God of Thunder-tarmen och då måste man lyssna på den där God of Thunder och allt det här. Och vi var ju och såg Kiss coverbandet Dresser to Thrill och vi var ju jättenöjda där. Och det funkar att titta på ett coverband också. Och man blir nöjd och man får sjunga med och allt det här. Och jag har lite förvånad att setlistan var lite äldre låtar än vad jag hade tänkt. Det var inte lika modern som på Pubancore, tänkte du på det? Nej, ja, det tänkte jag på. Och sen tänkte jag att nu ska inte jag vara sån. Eftersom det var ju otroligt dyrt att se den här. För det var ju Stockholms kommun som hade betalat åt oss. Ja. Men jag har för mig att setlistan på Anchor var längre. Ja, och den var längre. Liket Up fanns med och lite andra låtar. Då kanske det var så pass enkelt Bett var med på Pubancore också. att det var Så en att- att det här kanske var en festival. Ja, det var en festival och jag fick höra att min son hade ju kommit med sina gäster sen. De hade ju sett sista låten så att vi gick ju. Ja, jag så började skicka ut ett meddelande att ni var där. Då hade jag kunnat åka hem med er som titta på Ramones. För det var den ena tjejen där, Katty, hon ville se Ramones. Och sånt där. Så frågade, var det bra? Frågade jag Oscar, då han är mer Sabaton-fan. Ja, det är ju samma låt hela tiden. Då har du inte lyssnat noga, för det är inte samma låt. Det är helt olika stilar. Så att, nej, det tyckte inte jag. Ja, då får du gå hem och lyssna. Spetsigt hål. Det jag kan berätta också, eftersom du lyfter jeansens grejerna, fast det här är ju när Kiss inte får vara med. Ja, men Kiss, nu håller vi på att avsluta. Nu har vi hyllat klart. Du hyllade klart Pugg och jag har hyllat klart det här. Så att det är two-timer. Och så blir det står ju alltid i vår beskrivning. Det finns Kiss-relaterat på färd. Och sånt här. Är det lite som det står på såna här nötförpackningar? Kan innehålla spår Ja. av Kiss. Ja, det skulle man kanske ändå kan innehålla spår av Kiss i andra sammanhang också. I sådana fall. Det jag skulle säga det var framför mig så stod det en kille som spelade in hela Ja, jag såg det. Han hållde på och harvade sig där, men löjlade sig. Ja, men så tänkte jag det. Fan vad tjätigt i alla fall att stå där och hålla sin kamera alldeles stilla. Det fixade inte jag. Jag fixade 5 minuter och sen fixade jag inte längre i stöpen. Men, och så tänkte jag, vad ska han ha den till? Jag hittade den på YouTube. Ja, så hittade du den på YouTube sen? Ja, och på Facebook. Jaha! Så att jag tror att jag har delat med mig, det kan vara våran Anchor-grupp eller någon annanstans. Okej. Så att jag skrev till den här killen och sa, fan vad kämpigt liksom, att stå där en timme och hålla en kamera alldeles stilla och spela in. Jag stod bakom dig, jag beundrade ditt arbete. Jag skrev faktiskt signatur, en som stod bakom. Okej. Du hittade vart han glad då? Han har bara sett så här, tummen upp. Jaha, tummen upp. Han rockade inte tillräckligt mycket tycker jag i alla fall. Det ska jag säga, det positiva som jag sa till er också. Vad var det med ungdomarna där? De var ju helvilda när Kiss spelade. Skrek ju som bara den alla tjejer.
allt det här. Jag bara, vad fan? Och så kunde de ju låtarna. Ja, de var så gräshoppor. Ja, vad var det här? Juice kunde de. Då tänkte jag, då finns det ju hopp för framtiden. Absolut. Ska vi avsluta med det? Det finns hopp för framtiden. Ja. Och att man får vara otrogen. I alla fall musikväg. Så får man göra en tutt här. Musikväg, ja. Annars är det, nej, det är och inte så bra. kommer vi fram till att 15-åringar låter man bli. Till och med Nej, 1974. ingen tvekan där, Bernt. Ingen tvekan. Nej. Och inte dit och lyssna på Pugg nu och få några idéer. Dinga Lena och liknande här. Nu lyssnar du på Magnum där du ser att man behöver kärlek och allt det här och fint sätt. Och så. Så, att så att vi får hoppas att det här gick fram. Bernt var lite mer om sin barndom. Jag lite allmänt om Magnum, vad som fascinerar mig den perioden. Ja, men då blir det ju bra i slutändan. Ja, då blir nästa steg, det blir Dalhalla då. Ja. Då syns vi imorgon i bilen där då. Så håller du dig lugn och inte så bråkig som du brukar vara. Det kan jag tro. Ja, men det får du lov att vara. Annars får jag prata med Roger, kasta ut den där jäkeln där. Så säger vi så har det så bra. Och tills vi möts igen. Detsamma, Mark. Ja. Hej. Hej.